Nu ska vi prata lite om våra vektorkapslingar. Vi har två varianter som är båda IP65-klassade. Den ena är för utomhusbruk och är UV-beständig och kommer med knockout-hål. Och den andra är för inomhusbruk och kommer med mjuk multiflens. Kom bara ihåg att om du köper den UV-beständiga varianten för utomhusbruk så följer inte noll och jordskena eller fästen med. Då är det dessa du ska ha. Ska du köpa en extra noll och jordskena så glöm inte att du även måste ha hållare till den. Sitter kapslingen i temperaturskiftande miljöer så rekommenderar vi dig att sätta i två ventilationspluggar. Nu ska jag visa dig hur man gör. Hålen ska sitta tvärs ifrån varandra för optimalt luftflöde. Sen är det bara att lägga in ventilationspluggen. Tänk även på att dessa kapslingar inte får sitta i lantbruk. Så kortfattat har vi alltså två olika varianter av vektorkapslingen. Det är bara till den UV-beständiga som du behöver köpa extra noll och jordskena till och även dess hållare. Men glöm inte att ventilera båda kapslingarna.